fra i morgen kl. 12, der lukker de danske grænser. Vi bytter om med i reglerne, at det er bedre at være fire verden end etter snæret. Kommande tøyene, for at følge nye i fer, vi vil være mer hjemme og minne ute, hetta for at forebygge store smittevandene som er. Det började som ganska ett år som man också säger wow, det var ett fantastiskt år. Och så kom corona och bröt negativt tog och vi kände negativa maskiner som samkomma. Och då hade vi inte släppt att samlas. Vi har runt att tid att visa oss till avgärnar och immun till skulle vi ha möter, skulle vi inte ha möter. Vi har varit lojen möter i världen och till alltid vi har varit att han hatt. Så lunch det ikke gonger møter hva du Kristus vil. Nå er kampen for å vite at vi ikke har lov at det har store bøkker sammen, og sporingen er så tar vi det hindre å kunne gjøre det som vi vanlige gjør. Så blir man kreativ og man husker, ja, men vi har jo fullt av folk i løtene som doer. Allt det här vi upptöken och teknikker och ljöv och ljöse och tonläggare och talare och upptöken till bötterna och allt det här imiska tingene vid de unga eisene. Og vi er simpelt enn akkurat som heter at løyva fölkje, at vi er kreativ, og online møtene vær så en pastor av tøy kreativa som ble skapt rundt om bordet, da man hugsa jo om hvordan gjør vi det. Hva gjør man jo ta andre møter dere, ta jeg skal fære møter til live, lærkveld, hvordan gjør jeg nå, hvordan ser det ut med andre forhold da? Da må jeg se, nå må jeg se og begynne å lese, og for det som jeg skal holde til. Det var en avgjøring. Och det här började jag så bra och det här var det sånt lite. Men det var liksom, okej, okay, nu får jag inte andra kvarslärare på att servera. Nu är jag så för att få mig rätt, som man säger. Hur ser vi året 2020 vid VFRT och samkomna? Jag kom hem den dagen i corona. Avviska i bara Danmark och förrjar och det var akkurat som man upplevde att här är något helt nytt som sker, man vet inte vad man ska göra. Och så alldeles har vi upplevt att Kjolton har varit annorlunda som ett år som har varit otroligt spännande. Spännande att han har att det har varit utfordrande att veta vad man ska göra i stövun där man inte vet vad man ska göra. Då blir man kreativ och jag hade att i nekvun förrun så har vi sett otroliga storan kreativitet i luftene i 2020 som kanske inte hei veri om det inte var ett slukt år som hei veri. Vi har inte haft sånne möter som vi pleier her, vi har vært online og det har vi gjort det at rutinerna er sånn at de er brøtt der for nekva familier og eisne for okkara. Og jeg tykker faktisk det er en av de største brøydingene som har vært i 2020 til det har vi ikke kommet snakket sammen. Vi har lagt våra rutiner som det är om och det har vi lämnat saken att vara hemma och sofna och följa vi online än till att mötas. Och jag tycker att det här är så själva har vi kanske skapat några brödningar för som har familjer. Så att vi är socialväsen och vi har bruk för att komma samman. Och vi är inte kommit samman som vi blir att göra. Så det har helt säkert haft några arren. Både av våra rutiner men även av våra förhåll vi andra människor samkomna som vi inte har sett så nära som vi bor då. Så ja, så personligen har jag haft brödningar för mig och jag visste inte en alert att jag har haft stora avvarskande och akkurat samkommet och akkurat mötegång som helst. Personligen så tar jag inte det först, så har jag vuxit nog så när jag avslutade mig med min egen andra liv. Kvärt har jag att säga och kvärt har jag att säga. Jag såg inte öllig väl nu, mera än för kjolt om jag alltid har huxat det. Att det här vi har samkomma i större mån är det att faktiskt häva samfälla. Inte bara lusta av en person för att stäga till det. Det är inte samfälla, det är bara att sitta samman. Men att häva samfälla är så öliga lust nej och tvivna samkomma. Här vi kunde komma samman och styrka en annan trunne, trösta en annan. Tås om
vi-skifter som vi instruas vid eller glädje för det. Vittna för kvarnören. Och glädja samman. Och det har vi lagt mest till nu tar vi att inte kunna samlas. Gå så nekt att heller. Vi kände att det var avmärkningar som samkomma. Jag tror jag vill inte slåpa samlas. Det var inte när det rent senast i sövna. Men det var så det. Och vi måste också anutjon och saknaren efter fredagskap. Någon kände vi ödel och att inte kunna bara få mötet av vilja. Eller innan lusta känner till alla. Att mötas till imest som är ju i en samkomma. Kvönta och en vikna nästan kan man välja för att ett land. Så det var en avmärkning vi ser själva. Men det gjorde så att vi måste huxa annutjon och huxa hur vi så kunde vara samman. Och då kom det tekniska ganska in att det här var nät eller lägga ut möter och taler och sånt där skola. Som vi kanske skulle börja på för längre tid sen. Jag har alltid 2020 varit väldigt gott för mig personligen. Tog jag att jag kom att göra en video för samkomna till online-mötena som var. Och jag tyckte att processen kom jag väl att känna under folk i samkomna som jag kände väl åren. Så jag fick faktiskt ett väldigt gott förhållande till dig, en väldigt god kommunikation. Och det arbetade väldigt väl samman och jag kommer att lära dig att känna på ett helt annat nivå än fyra. Tom säger, okej, nu har knappt för att vi inte har lov att ha stora böcker samman. Och spåringen är så tar vi det hindra i att kunna göra det som är vanliga att göra. Så blir man kreativ och man huxar, ja men vi har ju fullt av folk i lutene som doa. Allt här vi upptöken och teknikker och ljöj och ljöse och tonläggare och talare och upptöken till bötterna och allt det här imiska tingene vid de unga eisene. Och vi är simpelt en akkurat som heter att löva folk att vi är kreativ och online mötene var så en pastor av de kreativa som blev skapt runt om bor tar man huxa om kussa gera vit Gutin heilaje Gutin heilaje Bitil bia te Bitil bia te Gutin heilaje Gutin heilaje Bites Schon det första som man får veta att han inte kan samlas så sätter det beina vid några tankar igång och tar sig rest några erbjudanden igång. Så vi var inte samkomna så var det vån att vara online till att vi mynd och upptök om kjort om vi vanligtvis ströjma och möter vi ljöv och så vidare. Så det var om att ta sig vi till folkens samkomna som hade skilfyra tökne och skilfyra upptök och skilfyra att sända och sånt ting. Samla till hötterna och få stapla på benen en mat av hur vi kunde täcka ting upp. Få det i överkläde och sända ut vidare. Och det, är inte, alltså, det var inte bara att bära. Jag minns att det första mötet vi sände i Bröver, det var upptäckligt på Hebeint. Och det var vi munnar i iPhone faktiskt. Jag kan inte levera kvar som helst. Alltså ut, det ska vara gott att det ligger ner någon. Och jag kan tänka Sven-Åke, som var en fantastisk drygkraft just nu. Han då ett, jag ska göra det som han har vitt, det ska mixas och jag har gått ett av den kärde ut. Och vi vill inte köra till att levera ting som ligger ut som är lite skam för näkaren och alldeles tingsen, ja. Så det tar en öjlig tog att få det gott. Ja, och allt är inte värre så det är gott, men jag ska minnas till att när vi började så var det som en chock och vi brukte telefoner och kräva det för att komma igång. Det blev bättre och bättre. Vi där var finns det bättre tog till att få bättre tökna in i vår upptöknar och miljöplantingar och annat. Så jag hade vid det här och jag corona här var vi har flott och konnekt som samkomna tekniska. Vi har funnit de resurserna i samkomna som skulle till för att få ting till rikka. Få att de hötterna som doa hade här vid online tekniska. Få att de sätts samman. Och få ett gott, kan man säga, ett gott produkt. Det är vad man kan kalla ett möte för ett produkt. Men det ska inte sändas ut och det ska inte vara läge. En ting som skulle klappa samman ska rikka. Och det är alltid vid mäckna och över en natur. I all samkomman har jag tacklat det ordentligt gott vid online-mötena. Jag har alltid gjort ett ordentligt gott initiativ. Och jag har alltid ordentligt stått till att sitta ordentligt utanför samkomna. Vi rökar ut om samkommet, att vi tar och ser flera folk. Man ser ju hur hyggare. Så det är ordentligt stått till att man ser folk som inte kommer in om samkomna. Att
att boskapen vi rotsar till teja. Det är ett av våra enda mål som samkomma. Jag såg ju hos Nick vid att finna ju till dem och i Lövden, Facebook-balken. Gåså bättre vid öja vid att tillpassa menyerna till en ära, en annan äkor, eller en äramarsk. Eller en större marsk. Och till det som är så såg ju firma framöver nu och att han har till att vi har lärt oss när vi tänker sätta på spursarna, när vi tänker vi behöver tvinga till att värdera i mest ting. Nu, sitta med dig rätt. Kör till oss med. Är så spänt. Och är blå så pent. Bra. Påska lilje, påska ägg, påska herra. Parsim, är du när du söver? Är han söver? Är du ytre? Ja. Komma dit vi? Komma dit. Jag hoppas då. Vi sortas. Sån och morgonen, klockan, nudja. Och morgonen. Alltså saknar den av att säga man har bott någon. Han var enorm att bara kunna bjuda dem välkommen och vara samma vitt dem. Det är så gevande och stöttligt alltid att vara samma vitt dem. Men så tanken kom bara att Sunöva och jag snackade om det och jag vet inte om annars att vi tar ju tillfälle, vi tar vita att äga våra skra och vi tar näck ampå och kan skuld vara att nästa månad nu så vi tog sig vad ska lata från rön där där. Är det gott? Yes, det var allt mödet. Ett gott och lata det först. Det kan man göra så. För det ska jag. Och så är det som man äger. Alltså jag halte det gick helt väl. Alltså vi var ju sjura kritiskt då vi tog sig vad ska det heta är något som bara ska komma ut till barnen och familjerna. Vi hade kanske inte alla de tecken som man kunde huxa sig som samkomma. Så här var det en sort det var ju professionellt men vi hade några telefoner och vi hade också kamera men det var allt privat. Som konger. Og konger til å være. Han konger. Men ikke en konger som det kanskje er vant av. Jeg halte til å være posterresponser og sånn at folk var bare glede til å være okkurs. Sånn at kan man gjøre sånne ting som var noe mer spennende introer eller tonelike eller det var ett mat man gör tingen på, men jag hade att det blev inte honalt och hemligt och lycka till. Det hade jag faktiskt dömt väl. Och vi fick en respons från bötten runt om. Och inte minst var jag stått till att få respons ur Danmark och Ärastan. Så det räcker när långt än vi hade och kanske en vanlig sundagsskudget. Hvor er Erbjørnger her ved det? Erbjørnger her ved det, hvis jeg skulle sette en evigskrift i hver Erbjørngerne, største Erbjørngerne, så vil de ha sagt separation. Og til det er at samkomma, året, er det at vi kommer sammen. Det er vi tog fri eier at være sammen. Og fredagsnevneren er jo tog som trever oss sammen, er jo Jesus Kristus. Erbjørngerne her ved det, vi har ikke kunnet være sammen av samme hatt, men det verkligere er det at fredagsnevneren er to hins samme, og det er Jesus Kristus. Og tog har vi funnet ære måter å være sammen oppå, heldre enn det som vi er vanlig. Sjøen til TV er veldig kjedelig for dere mange går, at vi ikke kunne føre til live, lære kvølt, og til åndet tiltøk. TV er stor sak når det tog, og spärrat ut över att lära sig i förr, men helt enkelt har räppt det. Så det är väldigt härskt för att jag kommer ihåg att ungvira samtalsstävna och slukt.
Og jeg trykker vi at 2021 for åkken som lastla kommer å snikkes øljene om at samegne eller samle samkommende atter. Jeg føler av meg selv at jeg vet deres ikke spjatt, jeg tror vi ikke har vært slik sammen. Bare her på en om jolen, jeg har ikke haft det vanlige jolemøtene som vi pleier. Og jeg føler selv når jeg er sosiale personer, jeg føler vel at jeg sakner den parsten, jeg sakner til rutinene å komme sammen og synge jolen. Og jeg vet at det er noen familie som gjør det sammen, så hvis man kan snakke om et opptak i 2021, så tykker vi at det er å samle samkomne atter under vansjener av samkomne som helst. Altså, jeg vil få samlet hverandre enstekene og familiene, og de ensomme, og de gamle, og de unge. Jeg vil få samlet noen atter som man har samkommet, og kunne få under noen reglige aktiviteter. Og nå skjøtt vi oss ned i noen bygningsen som vi sitter i her i kveld, at han vil karme rommet vi får samlet samkomne atter. Jeg tykker det er vår største oppgave som eller for en av de største oppgavene vi som lastet kommer at være utfyrt her i 2021. Det reisende lagt med, Ølje Harst, Andalia, til hva gjør man nå ta andre møter her, ta iska færre møter til live, lærerkveld, hvordan gjør jeg nå, hvordan ser det ut i mitt Andalia forhold da? Da må jeg se, nå må jeg se og begynne å lese, og for det som jeg skal holde til. Det var en avgjøring, og det begynte jeg så på, og det var ordet slutt litt. Men det var liksom, ok, nå får jeg ikke annan kurslärarkvöld servera när man är show för att få mig med att, som man säger. Jag har inte att samkomman har näka eller jag har inte lyd att göra vid hur jag har ett antal att det är min avbild. Och man damar att komma samman och att höra Guds år över allt. Och men spurningen är om hur mitt egna antal liv är avskrivet. Ja, og til øyne jeg og samarbeid med det som jeg sier, Janne, at det er noen andre perspektiver som er kommet inn, og jeg finner noen ære tanker. Løyvekjammer er som så nok stå samme. Jeg vet ikke om jeg kan si at det er så øvnsatt, men det er rymlig løyke, at vi har det godt som familie, og røyne pleier oss, og røyne at det er et hev mot daglige samfunnet av Jesus, så at sakneren etter å komme sammen, är egentligen mer nejvor än i här fallet en trångkla hävan till er så och socialt. Jag vet att till nejot att komma samman. Och till en kurs som säger till dem så att man pjörs att komma samman. Det passar inte. För det första är det öliga gott för enläggarna att komma samman. Och för det andra är det bå att komma samman. Och för det tredje så som nämnde Janne, så är det nejigt att komma samman till huvudet. Jag tror inte till att använda någon annan och trösta någon annan och ta som i mest. Jag såg ju att några människor som är kärd och gott och öll till att människor som strujas, ofta så såg jag det inte klart. Och det kan önska att vi är inte såg ju klart i omkring. Jag tror jag har bruk för öron vid Kristi lika med att komma och använda mig och ta sig med kärleka. Så som vi dödla är att göra. Fem någon annan i kärleka, trösta någon annan. Och vi är om någon annan. Till er bara så är det att och kan man ju vi? Jo. Du kanst, när du tar en avgör, så är det antingen större av tunnum känslan eller tunnum rationalitet. Och det är som är väckt. Det är antingen eller. Och viss är färre förlängt av att vara större av en känslan, så har jag bruk för omkron som kanske ska lyckas ju till. Är det inte färre syndra spåren här som är sådana här? Och det ska vara folk som man förtjöljer vid. Och det blir bara vi att komma samman. Så jag vill ta bruk för att halda kvann annan i skak, kan man så säga. Att halda verkliga kvannörer nere och växa om styrna kvannörer. Det gör vi att vi att komma samman. Och inte bara omkylda. Inte bara att vara samman. Men välja att komma samman. Det gör man alltså inte vid att ödelvända en vän. Men vi väntar och möter kvannörer. Och här var väl i samfället. Ta ui man så ikkje er saman, så vil man knapplega myntur av hese kjenslene som er inne i ui-eilene, at en langtjust er vera saman vid heimen som er merkær, og knapplega så ser man større prys oppå det som man kanskje hever tidsi fyrir giva, og ui-tui fyrir til eisen er større vire. Hitt vil jeg sia hever det
det som jeg vil kalla for sabbat. Og det er akkurat som her, at, og her er også ikke bare samkommende, men kanskje en samfellig. Ikke bare i forhånd, men allheims samfellig. At vi køyrer vi en øyler fyr, og men det er en sier enn for så, at vi kommer så opp til sin at tjene god, at vi ikke har tøy til god. Og jeg har alltid at sabbat er et bibelst prinsipp som god tegra varlet, tog jeg til fra honom. Og ta vi køyra så kjøtt, at vi ikke har tøy til han mer, så kan han si, jeg gjerne å stekke vidt. Og det prinsippet har vi fra Salme 23, vers 1. Herren er her i munn, han leder meg litt av grønnen angen. Faktisk sier det verset, han legger meg nyer av grønnen angen. Og det er, ta er så opptidsen at tjene god, det er ikke tøy til god mer, så sier han ikke, legg det nyer, takk tøy. Og jeg halte at det har vært et av tøy som har gått for samkomna. Det er å kvile, ikke være så opptidsen, og eisene reflektere over alt det gode vi har, og eisene kvæt kan gjøres bedre. Det er også særlig om det innerlige samfunnet vi har, og eisene vi kvann annan. Negv halte at det at gjenge møte er det som helder åkken kvarant, antallet. Og er du her, eller er vi her, så er det en trakisk støv av er du i. Tenk du et vanlig utrådrafelle, at jeg vet ikke, på 60 k eller akkurat annet. Så trener man gjør alle vikene for å være klar til disse vikskiften. Og av samme hatt, så er det avlagt dere at vi skulle pleie dere egne antall av liv. Og bruke tøy, sier vi Jesus, hvem det er. Lese året, og er oppbygd her, så vi så kommer sammen. Ta havet av godt og kan stola kvarnør. Jeg vet at det var sagt at Samkoman skal være sjukhus. Det passer på en egen måte på det som kommer inn. Men vi som har ginkjær i nekve år, vi øya har flott dagen fra å være pasienter til å øyne å være lakner, eller hjelpere. Her og i mennesker som ikke hadde gått kunne være hjelpt av øren, til hvis alle sjuklinger, så enda det ikke godt. Og en av hvor jeg kan bli raskere, vi hjelper fra hverandre, men også når vi pleier hver egne antall av liv, hver eneste av det. Så da vi kommer sammen, så er det som til ankeret føringer det. Vi kommer sammen og gleder oss om det som er dødt. Vi kommer sammen med Jesus, og har det stått litt og godt sammen, og trøst til hverandre, som sagt. Ta. Og det er bitter på alt det som er dødt og vikene. Det søtje te røyt mot hjärsta tvoa med lät nøyena fra ter flöta in tja mer. Pitchingen av nødje løvdene gonger helt vel. Vi der er synder 18-4 tøyeplanen. Nå sitter vi her med Leon Lutjar i 2020. Og vi skulle faktisk være flott inn for, ja, kanskje om etter måneden nå til Jolar og i 2020. Det er sånn at korona har haft noen avbjørnker, ikke bare for Estelon, som er største veiterne til Timberarbeid her i Jokken nå, men også for ære veiter som har vært en første av bygningene, og det har vært folk som har haft korona og har vært sjukremeldt, eller ikke har kunnet vært arbeids, det har vært jo 17,5. Og så er det kanskje eisende til at man har ikke kunnet arbeide stående tøymen, og det betyr jo sånn at arbeidet ganger sin 17,4. Og eisende til kanskje at leveringer fra utheimen, fra veiteren, har vært sanker, jeg tror at korona har spalt inn vei og kanskje manninger og veiteren utenlands, men eisende av feriemøleger og annet, og transportmöjligheter och så det är avverska och till tredje syndrom, men det håller inte till tredje några särskilda längd. Vi snackar kanske om en 3-4 månader mån till det som upprunna projektet är. Så jag håller vid det nästan av spåren och timperarbetet i byggnaden är omöjligt livet. Det har vi livet här i januari 2021 och så är det några få entrepriser efter skulle göras
gulv och sånt där elarbete och sånt där murararbete och sånt. Så så vi det lyckas att trappa dem faktiskt till till att kunna flytta in i och runt Jain. Nu måste jag ta det lopp men jag är viktning att kanske vara som Jesus att komma. Det är väldigt kött men från att det börjar är snägg och färden och vi tar att är ska skaffa ut in så har vi väl involverat att tun att låta vara klara vi då ett fontal kvärt in nu kaffe Jösbrugaman kaffe mixbultar och alla stingsnära och så går tojen och så det är för mig det är också tungt toj att ja att att ha fingrar på sån jag alla så är för att kan man säga vara klara och det är synd att du fost hela när det ut det är kanske vara synd att helt det toj att det är så tungt att bojas Elvis. Och men nu är det så tatt på att skolt om han Elvis han brightest 20-30% så är det alltså stort där toj att det kanske inte har så här månen men nu lunges det verkligen efter att släppa in. Toj att är sakna som jag nämnde Jan är sakna till att kunna ha samfälla. Vi andra. Kanske jag också geva, kanske och också geva mer. Och kanske att vi kan komma samman som förra fyra att onkel ändå kanske onkel moraliska vannlocka onkel slä. Hvor vet? Jag tror hon alltid sitter samman varje års kväll vid mattfolk, eller kvinnor, eller blanta, eller ung. Och bara sitter i en kaffemån och sitter och pratar med oss. Som ligger och när hjärsta. Hvor är det? Det är alltid här vi ordlar gattligt. Jag hade inte corona äntligen har sänkat hos och nej, tog jag att ta ege efter tygene och åren som vi har byggt. Så är det akkurat som att ja, men hans månader har jag inte att säga. Ta det kommer till vad corona har gjort. Så om det har till sänka ett lydsynter, men i stora mynden är hos lunge vi har byggt, så har jag inte att säga. Og jeg har alltid at hvilken maten som jeg har valgt, så jeg bygger ikke på, det er det at selv prosessen gjør eisen enn jeg vi og kun. Men nå er vi så mye nære på at nå synes jeg vi et virkelig ljøse ved enden av tunnelen. Hva er planer her til 421 ved Jesse? Ja, jeg vil hovedvende spørningen og kanskje være mer undrende og spørgende og si at jeg er nok spent på hva er planer Jesus har vi med og gjør. Så han det innskyr at fylltes vi honom i 2021. Jeg innskyr at bruke tog daglige sammen vi honom, bei bøn og i årene. Jeg innskyr at jeg bruke tog sammen vi honom, sammen vi øren, menneskene. Og jeg er spent på hva herren for å gjøre og gjøre noen til. Og i min liv, først og fremst, så er jeg og gjøre noen mot liv og hvordan det er for å avvarske til menneskene som jeg har samfunnet vi. Og så sjåan det her vi eisne eit starv utanlands som jeg heller ikke veit akkurat hvordan det er for å være og hvordan det er for å lea seg. Det er det enn mitt i koronastøvende kjølt om vaksinene kommer og sånn at så teg det måneder og er nekka vi normalisera og spurningene eisne hva det er normalt. Og hva vi herren for å gjøre her er eisne er spenter. Jeg synes ikke hva først og fremst han for å gjøre i munnen, løyven. Jeg håper 2021 er sånn til å øve seg enn 2020. Jeg håper jeg vil kunne være med oss hjemme til å sakne meg. Det er nære vi og menneskene bare til å være sammen, og ikke minst til å være sammen om dere her og frelsere. Så til å sakne og til å håpe jeg vil kunne være. Og mer og mer vil komme en nødvendig bygning og kunne gjøre tiltak sammen. Det er sånn for meg. Så til å håpe jeg. Og mer kommer å kjenne han. Ja, det er en god spørsmål. Jeg vet ikke, jeg vil si at det er sånn, jeg følger ikke bare vi, og vi må takke en til agenten, og sånn at hvordan det hender. Man vet ikke hvordan det er vis kronestøvende, men sånn det, at enda mal, og at det ikke til å komme tatt her i Jøsse, og bli bedre til å lese Bibelene, og sånn, sånn om det er veldig hardt. Ta möter i Xavier och sört, men jo, till uppläggs av kan man göra för viss utförhållande till god. Man har själv akkurat som tagit egna barn och sätta sig för att lära känna god. Man kanske bara känna god köknet linje till det är personligt förhållande. Så till en gång man kan arbeta vid 2019 att sätta sig för att
lære han å kjenne. Hva planer her har vi mer? Det er så spørning som jeg spør. Hvers kveld så hokser jeg om tankene. Jeg hokser om til å være filtret gode. Altså filtret andre. Og bi etter tøy. Og det er ofte øyelig torst. Søger etter tøy. Og så måte kan man si at det er ikke skrevet å si, men Samkoman er sekundær og mån til samfunnet ved Jesus. Det er her som tar nekka litt eldre gjennom å ta flamme. Ja, men hvis ikke vi er litt eldre, så må andre få åkne tentra. Og min atlan, eller det som jeg ikke, er at for 2021, ja, hva er en god kristen? Det er en god maver, en god pape, som er sikkert mengene av svitjøy. Og han går sønner, og han går sviger sønner, han går arbeidsfellere, rettviser, hjertegåer, og heilaver. Det er også det heilagte. Nei, det er ikke akkurat det er mest. Det er å være fyrdømme, og det er å filtre kærlighet til andre mennesker, og ha jeg vil lenge samkjensle ved situasjonen som jeg er jo i. Jeg var til å switche av øtlen her, så. Men ved Guds nøye, så husker jeg rene lenge om hans tingene, og jeg bygger etter at Gud skal fylle meg med mer av oss nær, så at det ikke er plass til mer av mer. Og anker jeg husker til meg året hos det, at vi tar oss imenske personligheter, som er virker bare enn jeg fitter av natur, om man sier så. Og jeg er kanskje bare kyniske av natur, som er fire måneder kvart, og en vanser, enklest av vanser kvart. Og jeg er yngst at, og jeg blir etter at Jesus brøyder meg til myndene som han vil ha med å være, som er mer lukk honom, hva er det enn er. Og jeg lever i trygg av at vi til daglig samfunnet, så er det det som hender. Og da jeg sier at jeg vil være ødelast tingene her, det er ikke for å være for jeg også høyler. Det er for å være det som Jesus har kattet oss til å være. Det er det verste som sier, så er alt som godt er, alt som samlet er, alt som vel fortalte om, og enig for å ha dikt, alt det stedet også. Hoksomhet, altså grunn til høyest tingene. Grunn til alt det som gjør samfunnet godt, som gjør denne familie godt, som gjør det bedre i mennesker nødvendig. Og jeg samarbeider meg ikke vi andre mennesker. Jeg gjør det gjør for nekve, men det er ikke så gjør langt. Jeg er ikke heldig å samarbeide meg vi det som jeg er verre gjør. Det er muntlig det. Til at jeg er ikke skreier ikke mer ved Kristus, så er jeg ikke ensam alt. Jeg er ikke skjønne noen år. Og det er så stadig ansvarlig for det. Jeg vil være sikten over på mange måter. Det finnes et døylig bad og en fantastisk kone. Så jeg har ikke klæd i over, men allukkall er en tømleggen og jo mer forteller meg hva det er noe mer, det er noe som er haks enn det du først her på meg, og det er det som er strømpig etter å få mer av, og det er å være filtre av god og filtre av, kan man si, rydde gods, eller det som har gods rydde til, det er det som er strømpig etter, det er som ikke. 2021 som er vi Jesus, ja. Nu är ju pastor Leslie och Lövne och kanske ta rätta i bord sagt till ja så Maira bön och Maira bibelläsna och Maira heter Maira möter. Men vi ser helt ärligt så är det släkt här är fulla bank nu här som är personligen på bank nu. 22 we have haft det var över några vissa för mer eller för mer. Och är full angstväcknande att jag har bruk för att vad skulle man ska säga då? Så det ger mening, men att här finna fri och finna Guds mening i livet som är bara här och nu, här som jag är. Ja. Min arbetsstöva är fullständigt brått emot till att hon var i början 2020 och det mesta är våra familjer som rutiner i våra familjer lagt där om på rasta. Våra mötegång är lagt om pastvis och här är det några brötningar som har varit i 2021 så jag följer personligen att jag har jeg har brukt for å finne meg selv at det er Guds plan i ångsvegene her. Jeg fikk tankene her at ta i min arbeidstøv brøttes til så marskant her i marsmannen. Og da også sier jeg at, ok, hva er det nå? Altså, jeg helt at det var plan A i livene som er.
Og nå sitter jeg her ved enden av 2020 og husker, nå er det i gang med det som jeg kaller for plan B for meg selv. Men kanskje godt husker at dette her er plan A for Rona, som han atler til atler er, men min plan A er egentlig at det var slett det som, det var ikke gods mening i løven. Så jeg skal angstverkene, skal jeg finne meg til rettes, ved noen omstående, noen arbeid. Jeg skal angstverkene finne det av at jeg halte gods mening vi mer er ute støvende i sitio i bandene. Så man det innbefattet det eisen i at vi er mer og leser mer. Og så har vi hos å si ja, og bli en bedre kristen. Og hva er det så i min liv? Hva betyr det for meg her og nå? Først og fremst så husker jeg at jeg må angstverknende finne meg selv og Guds mynd. Og ikke for en tag kan jeg være når jeg finner noen annen. Så jeg synes en søkjen inn etter, en søkjen etter frie og en søkjen etter Guds vilje i kjøkkenen. Bøn og lesna og samfunnet vi samkomna og vi munna viner og selja munna familie. Det er faktisk det som er hokse for 2021. Det er jeg veldig spent på, faktisk.